Hej på er alla vänner av Halloween. Idag ska jag och Saga visa om man gör sina egna superäckliga, hemska Halloween-snacks. Och det som vi ska laga är äckelfingrar och blodsprängda ögon. Och för det behöver du dominokex, färskost, ett paket marsipan, röd och svart karamellfärg, kakaopulver, mandelflan, tunna penslar och en mixer. Det första du ska göra är att söndra och smula kexen till mindre bitar. Steg 2. Häll kexsmulorna och färskosten i en mixer. Blanda ingredienserna tills det blir en deg av dem. Ta ut degen ur skålen och forma degen till fingrar och ögon. Sätt de formade fingrarna och ögonen i frysen i 15 minuter så att degen blir hård. Under tiden kan du skära marsipanen i små bitar. Efter det kan du kavla ut marsipanbitarna så att det blir tunna skivor av dem. Strö lite röd karamellfärg på de bitar som du vill att ska ha ljus hudfärg. Om du vill ha lite mörkare fingrar kan du strö kakaopulver på marsipanbitarna. För att få färgen utspridd över hela marsipanbiten så kan du rulla den en stund i handen och sen kavla ut den igen. När degen har varit i frysen i 15 minuter så tar du ut den och rullar marsipanbitarna runt dina degiga fingrar och ögon. För att få marsipanbiten snyggt runt ditt degiga öga så lönar det sig att ha en rund marsipanbit. Skär några hack i marsipanbiten och fäst sedan bladen runt ögat. Mandelflan fungerar jättebra som naglar åt dina äckelfingrar. Rita små veck i fingrarna. Och böj degen så som fingrar brukar vara böjda. Om du vill att dina fingrar ska vara blodiga så kan du använda röd karamellfärg och måla blodfärgen på fingrarna. Till exempel runt naglarna och i änden av fingret. Och för att få ögonen att se riktiga ut så kan du använda vit marsipan plus svart och röd karamellfärg. Måla ögonpupillerna med svart färg. Och om du vill att ögonen ska se blodsprängda ut så drar du röda streck runt ögonpupillen. Och vips så har du gjort äckelfingrar och blodsprängda ögon som går att äta och som dessutom smakar jättegott. De här ser jätteäkta ut. Usch vad äckliga. Men till de här fingrarna och ögonen vill du såklart ha något äckligt att dricka. Vad passar då bättre än en sliskig Halloweenboll? Till det behöver du vaniljglass, Coca-Cola, blå karamellfärg, en genomskinlig plasthandske,
vatten, en stor och en lite mindre glasskål och en liten lampa. Steg 1. Skär glassen i små bitar och sätt glassbitarna i den stora skålen. Steg 2. Häll kokis i skålen. Steg 3. Häll lite blå karamellfärg i skålen. Häll vatten i en genomskinlig plasthandske. Sätt knut på handsken. Och sätt den i frysen. Steg 5. När vattnet i plasthandsken har frusit till is så kan du lägga den i bålskålen. Steg 6. Placera en liten lysande lampa under den lilla glasskålen. Och så sätter du den stora bålskålen på den lilla glasskålen. Steg 7. Som dekoration kan du ännu använda dig av isbitar som har inbyggda LED-lampor i sig. Sådana får man till exempel från maskeradbutiker. Sen är det bara att släcka lamporna och sörpla i sig av sin läskiga Halloween-bål. Saga, vågar du smaka på vår jättesliskiga bål och våra äckelfingrar och äckelögon? Såklart, det är ju Halloween! Happy Halloween!